Aristo. Det är bra. Och resultaten då i avdelning A, Katris Ehöjden. Det blev Jolin Johansson som vann i klassen och Elin Bergström har andra platsen. Vi är alldeles strax välkomna till prisutdelning. Samtidigt som vi då höjer till kategori D och banan är öppen för banan. Oj. Vad duktiga är det. Oj. Lite billigt. Oj. Ja, det är inte det. Ja, det är inte det.